Koffer, du vet att du har satt på en live, så varje gång du utspringer så får jag en aktivitet. Nu exakt får springer Koffer. Jag ser på Google Maps vad Koffer är. Du ser hans puls. Det är så man vill ha det. Pulsklocka. Ja, jag får så här, nu håller Koffer på att avlida här. Nu kan du ringa. 112. De klockorna ni har då, bör man inte ha någon jävla telefon med sig? Nej, faktiskt. Nej. Och man kan också lägga in musik så du kan koppla den till lurar. Vad kostar en sån? 10 000? 4 och 7, 5 kan man. Oh! Det är så mycket pengar på sånt Japan-jong. Japan-jong. Det är faktiskt Garmin. Hey, det har ju redan Garmin. Genuine American. Att spela CS på den här med de här knapparna är lättare än att spela CS på Habbas dator. Jag köpte som en jävla gangster. Nu ska jag köra en riktig pull'em under high and the low. Fan vad ni är, varför är ni så sega på att handla? Men för jag visste inte om jag skulle köpa, sen sa du att det var okej och det gjorde jag. Annars blev du så jävelens arg, Emil. Jag sitter och väntar på din lynnighet. Åh jävlar, var han stod nära dörren. Det var han. Ja. Håkan, du springer. Prins Markus von Anhalt. Prins Markus, vad gör du? Oh, är det yard push? Är det yard push? Mm. Yeah, sure on my ass. Oh, så sprang in i Dannis. Sure. Show it on my asshole. Let's go, brother. Nobody here, brother. Bad call. They're all in. Yeah, är det inte en uppe? Ja, precis. Hela gänget står där uppe och försöker hoppa upp. På silo, like tre pers minst. En uppe, ja. Man deserterar. Jag fick den i huvudet i alla fall. Danny, ska du köra AVP? Annars kan du lägga en till mig. Nej, du kan få så. Vad ska du ha för M4? Ja, men vanlig. Vanlig svensk M4, Emil. Danny. Emil. Hugga. Ja, men så sitter han där med sitt mörka ansikte. Prins Markus von Anhalt. Nej, en till här, Emil. Jag vet, jag kan inte göra så mycket. Jag får ett hål i dörren och så såg man bara ett par ögon. Anhalten är på väg ner. Ramp. Ja, det är ramp. Ja, det var två kvar. Prins Markus von Anhalt. Skakig start, killar. Mm. Jag kan inte göra mer. Jag hittar ju inte på banan. Det är nu lugnt. Nu vänder det. Nu vänder nu kan du den. Nu kan jag den. Helt rätt inställning. Kör vi. En till andra sidan. Dödar du en close eller? Nej, vänster. Då är det en close. Höger. Vänster, höger. Dödar. En i blåa. In the blue. Nu är de döda. Vi gick förbi bomben, Björn. Var fan är bomben? Där. Mer det. Bredvid like-et där då. Oh. Bara peka oss ett hål, så går vi dit och rensar. Ja, ställa på ramp och vänta. Okej, absolut. Prinsen är död. Vi ska hjälpa han, prins Danny från Anhalt här ute. Mm-hmm. Är ni uppe på... En är där, Björn. Ja. De är ute, Danny, så du vet. Jack Jackson! Han måste komma på ett coolt amerikanskt namn. Ja, okej. Action-hjälte. Jack Jackson. Jag hittar Tintin på Netflix, så jag och Ted har tittat på ett par avsnitt. Jävlar vad det introt slog an strängar i mitt minne. Fy fan, det är chips. Helvete vad de slår varandra i huvudet och blir knockade. Och det laskor och sånt. Ja, och det är kloroform och det är pergamentrullar. Och det är krök. Ja, och han är full och han svär också, Haddock. Det är inte bara hittepå, utan han säger jävla och sånt också. Ja, det är riktigt fint att säga. Flera gånger i varje avsnitt så är det någon som ska säga att Tintin ska dö. Och sen så börjar de slåss. Och så blir det alltid med att Tintin blir knockad och så binder de honom. Ja. Det är nästan som du bara ska köra där, Koffas. Ja. Det var ingen fråga om det. Han lade den i drive. Yay. Jävlar vad vi steppar upp. Jag var riktigt nära på att köra där, alltså, precis när du tog. Jag har tre kills, jag har inte kört en enda runda, verkar det så. Är du slå igång torkarna då? Ska vi rätt in och rätt ner, eller? Ja, originellt. Jag gillar det.
Rätt ner och vänta. Nu bara kör vi, Björn. Björn och Koffe, vi kör nu direkt. Och det är sen länge vi har kört, bror. Ah, det gick inte vägen att spela så aggressivt. Du, hade han varit normal lång, Björn? Var kom han någonstans? Han defa. Nej. Jag måste ju titta på fel håll. Bara där ni boss pad. Mycket well played. WP, man. WP. We played. WP's in the chat, boys. Jag funderar fan på att gå pro i detta. Gör det. Satsa lite nu ett halvår. Ta pappaledet. Anhalt Marcus. Hej! Blåa, blåa, blåa. Ja, han död. Oj, Jack i huvud då. Han död. Han fick blå. Jack i huvud. Yeah, jag fick en kill! Bra, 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 bra. Bra att du bara kör där alltså. Fick två. Bruna, han fick dig blåa, Björn, då bara tryckte jag på GO! Jag hänger på dig. Jag släpper bomben och kör. Oj, jävlar. Okej. Titta på oss, Emil. Han är ramp. Vänstersidan. Det löser du, ska vi se. Löser du. Timmy är ju på ett jävla äventyr. Jag känner mig som Tintin. Jag vill hitta pergamentrullar och kloroform och sånt. Danny. Oh. Danny. Har han lugna händer, han? Han gör det. Han har lugna händer. Han kommer vinna denna. Åh, fan, den är... Oh. Nej. Synden. Wow, sparade Akon, snyggt. Ja, den försvinner i röken direkt ju. Bra eko. Hur? En, två i troférummet. Jag går upp igen, Björn. Oj. Mitt i steget, Emil. Jag langade till och med två bickor nu. Nej, det är bara till att lämna en like. Alltså, för dem. Triple win. Tre matcher, tre segrar. Så, klart det spelet. Enkelt. Vi ses om sex månader, boys. Ja. Nu ses vi i Valorant. Nu ska vi ta tre raka matcher där innan vi får det lämna. Det kan ta tid. Lyssna på din podd, Amy. Vad heter den? Airsurf Podcast. Kan du berätta vad den handlar om? Det handlar om att vi tittar upp saker på internet som är kul att prata med varandra. Ibland skrattar vi. Nice. Yeah.